Och vad var det för mystisk trollkar? Och vilka var de försvunna barnen? Tänk om man kunde fara tillbaka till förr i tiden, så man fick veta allt det där. Om man tänker på det riktigt mycket, så kanske det går. Koltrasten nickade ivrigt. Hon blundade och önskade sig dit, tryckte tummen mot långfingret och... Det hisnade i magen när hon färdade snabbare än ljuset. På några sekunder hade hon susat tillbaka i tiden till samma plats framför det gamla skjulet där hon nyss stått. Hon öppnade ögonen. Nu var det inte längre ett gammalt skjul, utan ett hus med två våningar och ett tornrum där det vajade en gnisslande vimpel av plåt. Hon svepte med blicken ut med fasaden. Gardinerna var fördragna och himlen speglades i fönsterrutorna. Ett moln kom seglande, svart och tjockt, som när det ska bli åska. Solen försvann och det mörknade. Hon stod still och lyssnade. Huset lever på något sätt, tänkte Fanny och satte foten på det första trappsteget i farstubron där slipprig mossa hade slukat den putsade graniten. Hon la örat mot brevinkastet och slängde en blick mot skyn. Himlen liknade en grå eftermiddag i november. Vågade hon gå in? Men hon hade ju gjort sig sånt besvär med att stilla sin nyfikenhet. Hon samlade mod och puffade på dörren som gled upp och stannade vidöppen. Hon tog ett steg över tröskeln. Det hängde en spegel i hallen med en ram av svartnat guld täckt av damm där spindlar hade vävt ett nät med döda flugor över det spräckliga glaset. Fanny var inte rädd för spindlar längre, men det kändes ändå som om blodet skulle frysa till is inuti kroppen. Trägolvet knarrade när hon smög sig närmare en sal där en strimma ljus letade sig in mellan en glipa i gardinerna. Halsen var torr som sand när hon försökte svälja. Dammet yrde och hon måste hosta. Vem är det som hostar i huset? Fanny stelnade. Någon visste att hon hade kommit.